Tja, som Måns Fifflö är och välkommen till min andra vlogg där på kanalen faktiskt. Och jag tänkte prata om en tragisk grej. Jag ska sluta med Jackson Martinez väg till 100 mål. Den serien har betytt mycket för mig. Jag har gjort många mål med han, Martinez alltså. Men jag har tröttnat, så att jag kommer inte göra några mer serier alls nu på FIFA 14. Jag har redan förbokat FIFA 15 och allt sånt där. Och en till grej är att jag ska inte skaffa PS4 till jul. Jag ska skaffa PS4 snart, så att FIFA 15 kommer alla, eller när FIFA 15 kommer det bara vara videos på PS4. Så det är väl bra det i alla fall. Och jag, som sagt, jag slutar med alla mina serier, så det kommer väl typ pack openings. Kanske Squad Builders, Waggers, kanske någon till på kanalen här. Sen är det bara att invänta FIFA 15 liksom. Men det var väl inte så mycket mer. Jag hade det jag ville bara säga det här så att ni skulle få veta det liksom. Och ja, det var väl allt, så att glöm inte att gilla, kommentera, prenumerera, dela allt sånt där. Så hörs vi i nästa video helt enkelt. Hej då. No look. Kom igen EA.